Dags att spela sticket. Vi börjar med andra fingret på tonen F. Då har vi tummen i beredskap för er redan, ligger på plats. Så här går frasen. När jag nu kommer upp till tonen A och ska ta om den tonen, då byter jag finger till första fingret. Nästa rad börjar också med andra fingret på tonen F. Jag byter igen finger på tonen A. En liten annan melodislinga på slutet av frasen. Nu får ni höra det med komp.